på Fanny! Hej Fan! Tack ska ni ha. Grymma Fanny. Hur är det läget? Det är bra. Ja. Hur känns det att stå på en sån här scen och se folket? Men det är jättekul faktiskt. Man känner sig mer connected. Det är ju som var här och här och här. Ja, det är precis så överallt. Vi ska gå ner till det. Man kan liksom stå med rullbandet också. Ja, men precis. Vad har du för planer för framtiden? Var ska du ta vägen efter din dag? Ja, du. Det är väldigt oklart. Jag har lite vinden av mig. Spännande. Ja. Och idag blåser det lite nordväst. Ja, mycket möjligt. Hur känns det då när äventyret är slut? Är det en tomhet eller? Ja, alltså det känns ju jättekonstigt sådär. Vi har ju väldigt varit i det här nu i några månader till 3 månader. Så det kändes lite som en skolavslutning. Skolavslutningar är ju lite blandade känslor såklart. Du skulle vilja spola tillbaka och göra det här en gång till? Om jag hade gjort det? Om du skulle vilja göra det? Men jag tycker det ska förbli så som jag har varit faktiskt. Och bara ta med sig det till Och blicka. Precis. Bra. Du får jättemycket applåder, Fanny. Tack så mycket.